Idag ska vi prata om hur du kan utveckla dig och din verksamhet oavsett om du är frilans, artist, musikproducent eller entreprenör. Under mina år som företagare och musikproducent och allting däremellan så har jag stött på massvis med utmaningar och problem som jag löst på ett visst sätt. Jag tror du kanske har stött på likadana problem men har löst dem på ett annat sätt. Och det är det här som hela Business Camp går ut på. Alltså att vi delar våra erfarenheter. Jag har erfarenheter inom vissa områden och du har erfarenheter inom andra områden. Tycker du om företagande, eller driva en idé, eller skapa musik, eller hålla på med foto och vill skapa projekt och idéer för det? Ja, då är den här kanalen exakt din typ av kanal. För här går vi igenom massvis med saker som gäller ditt liv, som gäller ditt företagande och som du kan se fram emot att se i nästa video. Så att se till att du prenumererar på kanalen. Tryck på knappen, skriv gärna i kommentaren också om du vill se något speciellt. Väldigt många företagare som jag stöter på har som sagt samma typer av problem. Oavsett om du håller på med musik, eller om du drejar krukor, eller håller på med fotografi, eller är till exempel frilansmusiker. Så varför inte samla ihop människor som har massvis med erfarenhet och lära oss av varandra? Den 16 januari 2023 så är det första gången som vi kör IVM Business Camp. Och detta kommer hållas på Café och Te som ligger nära Järntorget i Göteborg. Vi kör en hel dag med mat och fika. Och det kommer att bli supertrevligt och vi kommer behandla ämnen som marknadsföring, prissättning, jobbliv versus privatliv. Vad är semester för någonting? Vad ska man ha det till? Ekonomi, samarbeten, ja, massa olika härliga ämnen som jag är helt säker på att du har stött på som egen företagare. Och vad som är unikt och lite ovanligt här, det är just att du är med och kommer att dela dina erfarenheter. Jag kommer inte stå där och säga så här är det, utan jag kommer leda detta och vara lite moderator för hela tillställningen så att vi verkligen kommer att ha varit under den här dagen. För det kommer bli superintressant, superintensivt och supertrevligt. Och en jätteviktig sak till, det finns ett litet kommentatorsfält här nere. Skriv gärna in där vad du skulle vilja ha med på en sån här typ av dag. Det kanske är andra ämnen som du har tänkt på, som du vill ta upp, som du upplever som svårigheter. Skriv ner det och passa på att prenumerera på kanalen så missar du inte nästa gång vi har en ny business camp eller ett showcase eller någonting annat. Så hur gör du? Jo, du går in på iwm.se/businesscamp. Jag lägger en länk i beskrivningen också. Där finns massvis med info och hur du faktiskt anmäler dig för att platserna är begränsade. Hoppas vi ses. Hej!